Frölunda klappar om, Frölunda spelare klappar om sin målvakt Ari Ahonen, som inte kunde göra så mycket på de här reduceringsmålen som skapade spänning i matchen, utan han stod för en habil insats med 8 räddningar i den tredje perioden. Sändningen presenteras i samarbete med Oddset. Glada Frölunda supportrar på plats naturligtvis. Jag kommer ihåg att de stod en del av dem, de flesta i samma hörn i förra matchen också, när Frölunda besegrade Djurgården med 5-1. Idag blev det 6-3 till Frölunda. Och Ronny Sundin hyllas för sina 2 mål naturligtvis. Kunde varit 3 målskytt till och med om inte Rico Hall hade fått det där första målet. Men 2 mål från Sundins klubba. Från en spelare som alltså gjorde 3 baljer förra säsongen. Då har han väl ganska lätt att tangera det där den här säsongen. Vi kan väl höra hur det ligger till. Ronny Sundin, vi måste ju nästan prata med dig igen eftersom du gjorde 2 mål i en och samma match. Kan du försöka minnas när du gjorde det sist? Det var nog 1987 eller något där, några år sedan. Ja, du gjorde ju 3 mål förra säsongen, så nu får du ju ganska lätt att komma ikapp den skörden i alla fall. Ja, det kanske jag får. Vi får se. Det brukar inte bli så många den säsongen. Vad är det som avgör idag? För det blev väldigt spännande mot slutet här. Ja, vi åkte ut på... Vi spelade 3-5 där ett antal minuter. Så att, det blev lite mer spännande än vad det behöver vara. Vad händer när du gör ditt 5-1-mål med Frölunda? Då börjar man väl omedvetet att spela på resultatet lite grann? Ja, då vill man ju inte... Då tar man inga chanser utan försöker spela säkert. Och då går det oftast lite... sakta ute på isen, så att ja, och då tar ju de lite kontroll och de får lite, tycker jag, lite utvisningar med sig, så att det har varit nervöst på slutet. Du Ronny, du har ju varit med så länge så du vet ju att Frölunda för några år sedan hade väldigt svårt att vinna upp i Stockholm. Nu har ni 3 raka mot Djurgården, ni har slagit ut Djurgården i ett par slut. Varför har det här vänt? Jag vet inte, jag är bara glad så länge det håller i sig. Ja. Hur länge suger du på karamellen med de här 2 målen som gjorde den här matchen? Ja, nu får jag suga hela kvällen på det här. Så att, det är en ny dag imorgon och match på måndag. Så att, ja, ikväll ska det firas. Okej, det låter trevligt. Grattis till segern och grattis till målen. Tack. De andra matcherna då. Det pågår spel mellan Modo och Rögle. Där står det 2-3. Södertälje leder med 4-1 över Brynäs.